Misstänker jag till Luton. Jag ser en person där borta vid andra huset. Ah, ska vi försöka ta honom? Ja. Det är någon som smsar. Ah, nej, det är röda tigret. Det kan vara men jo. Det kan vara en till dock. Ja, men det är lunch. Där ser de. Fan tog han vägen? Jag såg honom lite snabbt upp i fönstret där. Var är han någonstans? Är han i... Precis vid balkongen i fönstret såg honom. Ja, där. Där då. Det kan vara en till inne i huset. Ja. Kolla många som har dött här. Ja, det är han. Jag hörde honom. Han är definitivt inne i huset. Kanske inte ska riskera att gå upp. Jag ser om jag kan... Eller så är det inte någon. Alltså det kanske bara var jag som hör... Jag kanske bara hörde dig. Mm. Jag kan inte se någon. Eller? Kan man göra så här? Kan inte... Är det någon där? Ah, vänta. Bra. Oh! Shit, vem fan är det som skjuter nu? Nice. What a look. Vem var det? Han som är död antagligen. Jag finns två personer som ligger där. Ja, det är polisen. Ja, jag tänkte på det. Polisbil precis där som där. Oh shit, låg. Och en jeep. Ah! Nej. Nej. Vi måste chansa på det här. Hoppa ut och skjuta igenom. Vad är de här? Bakom oss. Nej, jag ser. Vi kanske gör så att en av oss hoppar ut och den andra och jag en. Om vi kan få dem om du typ hoppar ut vid ett träd eller någonting. Om vi kan få dem framför oss så kan jag nog se. Ja, det är så svårt att skjuta bilen. Vi måste hoppa ut. Jag vet inte om vi ska hoppa ut på samma ställe, är det det? Nej. Om du kan lyckas hoppa ut utan att de märker det. Jag har inte så mycket bensin kvar i bilen. Nej, jag är väldigt rädd att hoppa ut. Jeepen är också efter oss. Nej, de är, jag tror det är ett lag som sitter i varsin bil. Alltså, nu kommer vi undan i alla fall. Eller jeepen är efter fortfarande. Fan vad de vill döda oss. Ja. Nej! Ja, jag hörde honom krascha, men jag såg inte vad som hände. Nej. Det är lite jobbigt. Okej, för det spelar inte där borta. Okej, jeepen är bakom oss. Jag vet inte om det är en person bara. Aj. Nej, det är så pass skulle jag. Vi hoppar ut. Okay. Vad fan hade jag fucking shotgun fram för? Nice. Jag blöder så jag måste ta med kit. Jag håller det hållet. Vet, ser du var han är någonstans? Nej. Där, han är på den här sidan. Där sen. Åh! Oh. Kan du ta på vågen? Det är ju bra. Jävlar, han sprängde den. Okej, jag står på andra sidan. Jag är ganska nära honom ändå. Ser de? Jag är på väg nu. Kör han? Är det du som kör? Nej. Jävel. Jag har en bil tror jag. Jag har också en bil. Obviously. Vem? Nej, quest. Jag går, Jakob. Åh, oh, shit! Killar, jag var fan AFK. Mm. Jag känner att jag bara luta sönder allting och inte låter igen ta någonting. Vilken jävla mine är det där? Nej, det var jag. Oh shit. Men... Det är så kul att kolla vad jag gör när han... Alltså... Det är kört, jag vet inte om man fixar det. Fredrik hoppar ut. Nej, jag hoppar av.
Ser du någonting, Fredrik? Nej, det är helt svart. Är du blind? Tryck E, tryck E, tryck E. Men tryck, tryck escape eller någonting. Ja. Jag testade allt när jag fick den. Det ingenting hjälpte. Det enda som hjälpte var att starta om spelet. Du kan hoppa in. Ja, men shit. Var det du då? Oj, var det du? Är ni med mig just nu? Nej. Nej, vänta, är det? Oj, jävla, oh! What the fuck? Oj, jävla! Oj, shit! Fredrik, tryck E, tryck E. Ah, vad händer med mig nu? Vad händer, vad fan händer med min gubbe? Nej, du är inte inne än. Tryck E nu. Oh, titta ner. Ja, jag ser. Ah, shit. Dö inte, dö. Jag har inga vapen än, så. Jag kan inte bidra med så mycket. Det är en som blöder, det träffar honom. Det är en som också av berget där. Jag ser, jag ser, jag ser. Alltså jag har ingen hjälm, han har en extra hjälm. Jag tar berget. Jag har ingen hjälm, jag kommer dö direkt. Jag dödade han i huset. Ja, han satt där. Ah, okej, okay, nice. Bra, jag springer på berget. Någon som skjuter mot mig däremot. Fuck, ja, jag tror det här från toppen. Wow! Vem var det? Jakob såklart. Såklart! Nu jävlar. Allt skyller på att pilbåge, Jakob. Jag förlorade typ den pilen. Ja, typ 36%. Var är ni någonstans just nu? Jag håller fortfarande i det. Om jag blir träffad av en pil av Jakob så kommer jag vända där. Nej, nu kan inte jag säga det för jag har skjutit jag. Alltså springer ni bara runt och skjuter varandra? Ja, typ. Vad är ni? Den var! Nej! Va? Skojar du ditt? Nej, va? Fick du skåna då? Försvann! Sluta! Fuck, man. Jag kan inte köra upp här. Tog du skorna? Easy mode! Den jävla till vänster! Cosmo team out! Ta honom! No scopa! Oj, vad. Dan! Kom igen nu! De bara, what the fuck? Kom och rädda dem, blir det! Så jävla rädda! Efter dem! På med sirenerna, kör! Kör! Wow, vilken bra bra! Så här är de här ju! Så jag switchar! Nej! Jag tog den! Jag dog också. Nej, jag dog! Nej. Han är 17 år igår! Nej! Vi måste tänka på, vi måste hålla oss på range, avstånd, vi kan inte... Det är ingen shotgun där, det är fan pilbåge. Justice.